Nu är vi där Malin och bodde och vandrade i augusti med sina tyska kompisar i Felau, som det heter på tyska, och någonting annat på italienska. Veloi. Vi ligger ganska högt upp. Här nere någonstans är Merano. Vi tänkte ta en liten vandring. Jag vet inte riktigt var, men det ligger lite moln där uppe. Ja, vi får se. Jaha, nu är vi på väg upp för berget här i en korglift. Men man kan stå max två. Så jag står själv och Malin och Laila är väl där nere någonstans, antar jag, på väg. Ja, de har inte klivit på än. Men snart så kommer det nog väl någon korg till dem också där, ja. Ja, det är som en liksom, ja, vad ska jag väl säga, en liten korg som man står i. Typ så. Ja. Känns helt okej. Lugnt och stilla. Här är det massa äppelodlingar. Nu har vi lämnat vindistrikten för äppelodlingar istället. Nu ska vi vandra uppåt till någon alm, som de kallar det för. Typ en raststuga av någon sort. Jag skulle väl beställa en hempizza. Fixar du det? Ja, genau. Ja. Så fort. Nu börjar här kvist. Tycker jag att det är bra att hålla sig nära bergväggen. Eftersom det är liksom stup där. Ja, kolla var det går. Hej ni. Gud skott, de har jag aldrig sett förut. Här står ni och betar. Vad? Vad är det ni betar? Det ser mest ut som sten här, tycker jag. Mycket gräs där uppe. Ja. Riktiga bergsjätter. Verkligen, mer än jag. Han ligger på rygg. Ja, näsan, nu är vi. Vart är Go ahead. Nej, man står bara ansiktet. Okej, vart är pannan då? Hallå. Hallå. Det går liksom pannan, näsan och sen ner. Ja. Jag vet, vi har gått i 40 minuter nu. Endast Malin vet hur långt det är kvar. Vi har stannat lite och så. Det borde inte vara så långt. Det har varit lite läskigt för mig. Det kommer folk. Ja. Jag filmar. Det här är prioriterat. Prioriterat. Ja. Tror inte man ser hur brant det är här. Tur det. Om du har svindel, kolla inte. Nej.
Ja, nu är vi i Bichelbach igen. Vi skulle ju äta den fantastiska pizzan här. Men det var ju fullbokat. Fick inte komma in, gick inte ens att beställa en pizza. Så vi hamnade i nästa by. De hade också goda pizzor. Och de som hade stället var italienare. Så vi fick prata italienska igen. Det var bra. Ja, imorgon åker vi vidare till något annat ställe som jag inte minns namnet på. Men det får ni se imorgon. Adjö. Snart uppe hoppas jag. Google säger att det är platt mark. Platt mark. Google kan ta sig i röven. Tycker jag. Ja, det har varit vandring idag med. Nu ska vi till slottet som vi har åkt förbi många, många gånger. Och sagt att, ja, hit borde man åka och kolla. Neuschwanstein eller något sånt heter det. Det visade sig att det var en 45 minuters klättring upp. Klättring var väl att det kanske, men ja, brant gångväg i alla fall. Ja, vad säger ni? Det har varit vandring idag med. Ja, det var inte riktigt det jag hade tänkt. Nej. Jag tänkte en kvart kanske. Precis, en kvart hade vi tänkt. Så var det inte riktigt. Det var tre kvart. Ja. Nyduschad och fin så. Ja. Ja, det var Neuschwanstein. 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 Inte någon Neuschwanstein. Det nya stensvinet, svinstenen eller någonting. Nej, Neuschwanstein. Nu är vi vid Neuschwanstein. Nu är vi i Rothenburg ob der Tower. Eller något sånt åt det hållet. Ja, där är vi i alla fall. Och vi har fått ett väldigt fint boende. Stor lägenhet. Det är ju nästan lite synd att man bara ska vara här en natt. Men ja, så är det. Det här är en stad som är omringad av en stadsmur. Och vi har en lägenhet inne i Gamla stan. Det var lite trångt att köra här, men det gick bra. Här är någon innergård, tror jag. Så har vi ett jätteschysst badrum här inne. Med ett stort badkar. Ja, inte dumt.
Där är vi nog nu. Här kan man köpa ballar. Ballar som är så gott. Eller, vad tycker ni? Antar att jag är snygg. Vänta, jag måste ha en sån här också. Jag är riddare. Det är proffs. Bronnen Gexen. Känner väl alla till. Här ligger den. Nu har vi gått åt och kolla på broccolibrunnen. Det var Laila som ville se den här. Ja, jag vet inte riktigt. Det är en sten i en vattenspegel. Fantastisk sevärdhet. Eller vad säger du? Du är nöjd med den här? Jättefin. Broccoli i grönsaker är fin. Ja, då var vi hemkomna då. Och vem var det som mötte oss, tro? Ja, egentligen var det hans bror som mötte oss först, men sen kom han hit och tog över. Mm. Ja. Han ger hans hus. Just det. Ja. Ja, resan har gått bra. Tackar som frågar. Nu är det upppackningskaos. Som vanligt när man kommer hem. En del vin har inhandlats. Som sig bör. Och lite annat smått och gott. Tack för den här gången. Adjö.